Idag ska vi prata om chattkontroll och hemliga tvångsmedel i preventivt syfte. Det vill säga hemlig avlyssning utan brottsmisstanke. Häng kvar! Välkomna tillbaka till Advokatsnack! Idag så har vi en gäst som ni ser här, advokat Anton Sundberg som arbetar på Advokatbyrån Massi. Välkommen till Advokatsnack Anton! Tack så hemskt mycket! Du Anton, vad ska vi prata om idag? Mm. Vi ska prata om Chat mm. så ska vi prata lite om det här eh, hemlig avlyssning och preventiv avlyssning. Ja, ytterligare åtgärder som begränsar våra grundläggande rättigheter kan man säga. Så kan man absolut beskriva vi ja. Vilken ska vi börja med? Um, vi kan börja med Chat -control. Beskriv lite mm. kortfattat, vad, vad, vad innebär det? Vad, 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 vad kommer hända? Ja, och det innebär egentligen i ett första steg att alla internetleverantörer, alltså Tele2, Telia, ja, Bahnhof, du kan mm. ja, säga allihopa. Alla de mm. tvingas lagra elektronisk kommunikation. Alltså kommunikation mellan dig och mig. Det kan ju vara samtal, sms, chattar, videosamtal, mm. ja, you name it. All information. Ja, sparas i tänk, en jättebassäng av information. Ja. Okej. Okay. Och sen så ur den bassängen mm. så har man en, en på något sätt en ventil eller ett, mm. ja, ett rör som går ut mm. till ett system som går igenom den här. Och så flaggas information där. Det är en specifik information som man på något sätt letar efter i den här jättebassängen av information. Mm. Och vad är det för något? Eh, och det är ju saker som rör grooming, mm. pedofili, sexuella övergrepp på nätet. Okej. Okay. Det är det hela mm. det här förslaget är uppbyggt kring. Mm. Det låter ju som ett gott syfte. Absolut, väldigt hedervärt mm. och ett väldigt mm. stort problem också. Vi har, eh, på EU-nivå så finns det liksom, beräknar man att det har begått, liksom, jag läste någon siffra om 324 eh, miljoner liksom, på något sätt individuella övergrepp per år. Det är ett omfattande problem helt enkelt. Absolut. Okej, okay. men den här lösningen på problemet, ja. det har vi vissa synpunkter kring, eller hur? Ja, exakt. Och Har jag förstått det rätt, alltså, att alla internetleverantörer inom EU, de måste lagra all kommunikation som sker på deras servrar? Helt rätt. Okej. Okay. Och den här informationen, den ska sedan gås igenom på något sätt av någon, något automatiserat program. Precis. Som flaggar visst mm. innehåll. Mm. Och vad händer sen då? Vad blir nästa steg i, i, i kontrollen? Precis, för efter det, efter att den här Stora bassängen har blivit en kanske lite mindre pool ja. av information som har flaggats och sett som potentiellt då brottsligt eller farligt eller mm. vad det nu kan vara. Då behöver ju till slut en människa komma in i det här. Mm. Så det kommer ju behövas på något sätt en jätteapparat av människor som tittar på den här informationen. Det blir någon form av mänsklig granskning i tredje steg. Exakt. Så man kan säga att först måste så, så måste alla internetleverantörer lagra informationen. Sen så kommer det finnas några automatiserade program som går igenom informationen, flaggar innehåll som kan misstänkas innehålla den här typen utav information som de är ute efter mm. och därefter så kommer den informationen kontrolleras på manuell nivå så att säga. Mm. Människor kommer gå igenom den här informationen för att kontrollera om det här är, är fråga om grooming, sexuella övergrepp mot barn eller någonting liknande. Precis, Och inleder då en förundersökning till exempel inom svensk polis till exempel om det är i Sverige. Eller... Det här innebär väl i sin tur att meddelanden då som mellan pojkvän, flickvän eller kanske mellan två eh, mm. personer som eh, vänsterprasslar. Ja. Eh, skicka meddelanden till varandra. Kan ha ett innehåll av sexuell innebörd som flaggas mm. av systemet och som sedan kommer kontrolleras av fysiska personer som kommer kontrollera meddelandena om det innehåller någon form av mm. ja, grooming eller någonting liknande. Kan, kan det bli på det här sättet? Absolut, Absolut. Mm. Det låter som eh, massövervakning. Är... När all information måste sparas och myndigheter har tillgång till den här informationen oavsett om det är automatiserat eller inte? Och kokar man ner det så är det precis det det är. Ja. Vad, vad, vad tycker man om det här då? Från jo. svensk stat så, så skulle man hoppas i vart fall mm. att staten sa att det här, det här är en övervakning på, på ett sådant sätt som inte kan accepteras i ett demokratiskt samhälle. Men är det det de säger det här från svenska staten? Ja, man kan säga både ja och nej. Okay. För Vi har fått lite delade meningar. Mm. Vi har ju svenska regeringen, gick ut här för två veckor sedan ungefär, när ja. vi spelade in det här, eh, genom Gunnar Strömmer som är justitieminister mm. eh, och sa att eh, de tillstyrkte det här. Så de säger mm. ja. till till förslaget. Aha, och visst var det så, det var ganska stor enighet i riksdagen kring chat control, eller hur? Absolut. Det här är inte bara den nu sittande regeringen som är för det här utan även Socialdemokraterna är för det här om jag har förstått det hela rätt. Precis, för vi har ju på EU-nivå så har vi ju kommissionär mm. eh, Ylva Johansson som är då Socialdemokrat. Mm. Så det här är ju inget partipolitiskt inlägg mm. utan vi diskuterar sakfrågan. Men föga förvånande egentligen att man är positivt inställd till det här. Det föreslås ju ganska mycket lagstiftning som på ett eller annat sätt är ingripande mot våra grundläggande rättigheter mm. i syfte att komma åt brottslighet på ett eller annat sätt. De, den typen av förslag har ju varit ganska vanliga under de senaste åren. Men, men, men du sa att men, det inte var enighet? Precis, vi var ju inte överens. Nej? För eh, på EU-nivå ah? så har ju Moderaterna i EU-kommissionen ah? genom eh, Tobé Ja. har ju sagt nej till det här. Och med en ganska liksom kort och rak formulering egentligen. Att det här utgör ett ingrepp i, våra, i vår integritet. En integritet som man måste värna. Det är det man säger. En sak som jag funderade kring, kring mm. ChatControl däremot, innan vi lämnar ChatControl. Finns de tekniska förutsättningarna? Alltså för mycket av kommunikationen som passerar våra servrar är ju krypterad information, så end-to-end mm. -end kryptering mm. där våra internetleverantörer egentligen inte har nyckeln till krypteringen. Har man kunnat knäcka all kryptering? I förslaget så säger man att det här ska man komma åt. Okay. Att det här ska omfattas av mm. det här och det är på något sätt det man ska, ska komma in i också. Mm. Men jag läste ett citat här när vi satt och diskuterade det här innan. men mm. mm. det var ganska talande. Det fanns en amerikansk professor som beskrev det här som mm. att man bygger ett flygplan medan man flyger det. Det låter ju inte så rätt säkert. Nej, nej, det kan man ju absolut <laughs> ja. säga. Eh, risken för flygkrasch är ju minst ganska högt då. Och om det nu finns den här typen av möjligheter att man då kan knäcka kryptering och komma åt information som mm. finns i krypterade tjänster vad innebär det då till exempel för, alltså, hur ska man säga, laglig krypterad mm. kommunikation? Tänk på företagshemligheter eller kommunikation. Exakt, och det är precis det som vi, som mm. vi har. För det finns ju massa information på, liksom, mm. på internet. Ja, på myndighetsnivå på, också. Exakt, vi har ju sjukvårdsuppgifter, mm. alltså dina journaler som, som skickas internt mm. i nätverk på sjukhus. Vi har företagshemligheter. Vad händer då om, om om internetleverantörerna tvingas lagra den här informationen och sen så ska det finnas någon form av program som, som går igenom den här informationen mm. i okrypterad form. Mm. För, för annars går det ju inte att avläsa. Vad händer om, om någon hackar sig in i de här systemen? Precis. Alltså privatpersoner mm. med, med ett ont uppsåt hackar sig in i de här systemen och kommer åt den här informationen. Mm. Lösenord, och bankuppgifter, allt möjligt. Ja. Men på något sätt så mm. Alla internetleverantörer strävar ja. ju efter att ha liksom en mur kring sin information. Ja. Att den ska vara så skyddad som möjligt. Att det ska finnas så, så små läckor som möjligt. Det ska inte kunna gå att ta sig in åt informationen. Mm. Men här bygger vi in ett hål i muren. Ja, precis. Vi alltså medvetet mm. skapar ett hål, liksom en ingång till den här mm. informationen. Ja, vi får se vad som händer med, med Chat -control. Vad tycker ni om Chat -control? Tycker ni att det här är något som låter som en superbra idé? Det vill säga att internetleverantörer ska lagra all information som passerar deras servrar och därefter ska öppna upp bakdörrar till myndigheter som får kontrollera den här informationen. Det vill i korthet vad det innebär. Ja. Um, är det någonting som är bra? Är det någonting som ni tycker är dåligt, tyck till i kommentarsfältet. Du vill vi chat control för tillfället och går över till eh, hemliga tvångsmedel i preventivt syfte. Idag räcker det för att, för att Mm, åklagare, ska få ta till hemliga åklagare och polis ska få ta till hemliga tvångsmedel och så räcker det med att det finns en skälig om mm. ett brott. Det här brottet det behöver ha ett visst allvar. Det ska oftast då handla om eh, ett minimistraff på två år eller ett straffvärde på två år för det brottet som utreds. Mm. Om de förutsättningarna är uppfyllda, ja, då får man ägna sig åt eh, hemliga tvångsmedel så som till exempel avlyssning och övervakning. Sen finns det ytterligare en nivå för eh, hemlig rumsavlyssning, det vill säga buggning. Då, då krävs det ytterligare eh, allvar i brottet. Mm. Men generellt sett kan man säga att eh, om de här förutsättningarna finns, skärlig misstanke och brottet tillräckligt allvarligt, då får åklagare ägna sig åt hemlig avlyssning, hemlig dataavläsning. Mm. Det är inga problem idag. Men nu kommer det ett förslag som vill ta det här ett steg längre om jag har förstått det hela rätt. Precis, för med det här förslaget mm. så kommer det inte längre behövas skärlig misstanke om brott. Okay. Så personen som blir avlyssnad mm. kommer inte behöva vara misstänkt för ett konkret brott. Okej, okay. så avlyssning utan misstanke? Precis. Man har ju en möjlighet idag att ah. avlyssna. Mm. Och precis som du var inne på så, så finns det vissa krav då för mm. vad som behövs för att kunna få, få avlyssna. Exakt. För det är att det finns en, en skärlig misstanke. Mm. Eh, och det finns ju olika misstankegrader som ni säkert på kanalen vet om här nu. Vi har ju skärlig misstanke som är längst ner, sannolika skäl, som mm. är det som brukar sägas behövs för att kunna häktas till exempel. Mm. Och sen så har vi ju ja, bortom rimligt tvivel det mm. som behövs för att för att dömas. Så skälig misstanke är ändå den lägre graden. Vad är man brukar säga? Skälig misstanke eh, kan jämställas med 51 procent ungefär. Det är precis eh, att det finns precis omständigheter som, som i någon mån talar för skuld mer än omständigheter som inte talar för skuld. Så 51 procent brukar man säga att skälig ligger på. Och Precis. sannolika skäl brukar man prata om någonstans kring 75 procent. Mm. Det ska finnas um, omständigheter som i, upp till 75% talar för skuld. Mm. Och Sen så brukar man prata om när någonting är ställt utom rimligt tvivel så brukar man säga någonstans mellan 95 till 98% mm. ska, ska det vara visat att, att personen bär skuld. Mm. Och, Idag, ja. den lagstiftning vi har idag, där går nivån vid skälig Det här gör man ju för att komma åt gängkriminaliteten. Det är ja. det som är liksom den stora... På det är det, go det goda syftet med, med varför man vill ha det här verktyget. Exakt. Så det här är ett av raden av alla förslag som du också pratade om tidigare i kanalen. Mm. Som är till för att liksom på något sätt slå gängkriminaliteten. Mm. Och då är det här ett verktyg som har efterfrågats av åklagare mm. och som nu på regeringsnivå håller på att genomföras. Okej. Okay. Och tanken med det här egentligen, det är att man ska kunna avlyssna en större krets av personer. Mm. Att om det finns en intressant individ i något sammanhang mm. så vill man även kunna avlyssna de personerna som den individen har kontakt med. Okay. Även fast de individerna inte mm. har gjort ett brott. Men då, kommer ju, då kommer ju det där argumentet Anton, ja. som man hört, alltid hör i de här sammanhangen. Men har du rent mjöl i påsen har du ju ingenting att oroa dig för. Precis. Mm. Men de här... vad, tycker, vad tycker vi om det argumentet då? Precis. Vi har ju redan möjligheter att avlyssna mm. de som man tror inte har rent mjöl i påsen. Mm. Men här vill man ju avlyssna människor som har rent mjöl i påsen. Vi får inte glömma bort att det finns möjligheter redan idag i väldigt stor omfattning. Jag tror att bifallsprocenten hos domstolarna när åklagare går in och begär tillstånd att få ägna sig åt hemliga tvångsmedel mm. är någonstans kring 98 till 99 procent. Så, så i 98 till 99 procent av fallen så bifaller domstolarna redan idag åklagares begäran om att få ägna sig åt hemlig avlyssning eller hemlig dataavläsning. Mm. Och nu så vill man alltså ta det ett steg längre och säga att nej men det här räcker inte. Vi vill mm. även avlyssna personer som mm. inte är misstänkta för brott. Mm. Och Det som är märkligt, som jag inte riktigt får ihop med det här resonemanget, det är hur hade man tänkt sig att avgränsa liksom, avlyssningen? Mm. För om det inte finns misstanke om brott, varför ska den här personen avlyssnas överhuvudtaget? Rimligtvis måste det ändå finnas någon form av utredning eller ett påstående om att det finns ett nära förestående brott. Precis. Det, det måste ju finnas någonting i grunden. Alltså alla fall. Mm. Alltså, någon sorts brott som man måste motivera det här med. För det, finns väl, det finns väl en, en katalog av, av eh, liksom brott som kan aktualisera hemliga tvångsmedel ut i preventiv syfte? Ja, men precis. Om personen inte är misstänkt mm. för det brottet, hur ska, hur ska domstolarna när de ska pröva frågan om åklagaren ska få rätt att, eh, att avlyssna en person som inte är misstänkt för brott. Hur ska de kunna avgöra om det är motiverat mm. att avlyssna den här personen? Och det är där du sätter huvudet på spiken. Ja. Ett argument mm. som har använts i debatten kring hemli, hemliga tvångsmedel i preventivt syfte är att det kommer inte ske några godtyckliga bedömningar. Det sker ju en domstolsprövning men domstolen är i sin tur bunden utav lagstiftningen. Mm. Om lagstiftningen tillåter användandet utav hemliga tvångsmedel då kommer ju domstolen bifalla det. Mm. Och om det då kommer en polis och åklagare som påstår att här har vi en intressant person den här personen har kopplingar till gängkriminella vi misstänker att det kommer begås ett allvarligt brott här inom kort vi vill avlyssna den här personen domstolen har i princip inga möjligheter att avslå en sån ansökan det kommer finnas ytterst små möjligheter för domstolen att granska den här informationen mm. från, från polis och åklagare mm. så att högst sannolikt Mm. så kommer bifallsprocenten även för hemliga tångsmedel i preventivt syfte vara minst lika hög som den redan är idag, Näm nämligen någonstans kring 98, kanske 99 procent av fallen mm. och om det är så pass enkelt redan nu mm. att få ett avlyssningsbeslut att risken här blir att vi får ett, en oerhört omfattande övervakning Mm. av helt vanliga individer. Och vi På något sätt kommer närmare det här liksom, övervakningssamhället ja. som man beskriver. De flesta känner till boken 1984 mm. där man då målar upp en bild av ett övervakningssamhälle, en polisstat mm. där, där människor Ja, storebror ser dig helt mm. enkelt. Alla är övervakade hela tiden. Bara för kanske 15 år sedan så skrattade man åt mm. den bilden. Det där kommer aldrig aktualiseras i ett demokratiskt samhälle. Det är omöjligt. Men sakta men säkert så liksom tar vi små steg i den riktningen. Mm. Och Det otäcka är att det är små steg. Mm. För när det är små steg så, så märker man inte av skillnaden Nej. innan det är för sent. Eh, och jag tror att att den här typen av åtgärder som till exempel då hemliga tvångsmedel i preventivt syfte, det vill säga utan brottsmisstanke de är jättefarliga för ett demokratiskt samhälle mm. för till slut så hamnar vi i en situation där, där övervakningen blir total. Vi måste skilja på situationen då man är misstänkt för brott och utsätts för hemliga tvångsmedel. Självklart ska polis få ägna sig åt att utreda brott mot personer de misstänker har begått ett brott men det här, det här tar det till en helt ny nivå nu vill man helt plötsligt ägna sig åt hemliga tvångsmedel mot personer som faktiskt inte är misstänkta för brott mm. och det är riktigt allvarligt vad händer om man börjar avlyssna en sån person och sen så går det en, två, tre, fyra veckor som avlyssningen pågår men man upptäcker ingenting. Mm. Kommer man fortsätta lyssna på den här personen? Och hur länge ska den här personen bli avlyssnad? Mm. Det är massor med frågor som uppstår som är riktigt obehagliga om man tänker efter. Mm. När samhället börjar övervaka mm. eh, oss på ett sätt som inte kan beskrivas som någonting annat än massövervakning. Det är ju ett hedervärt syfte mm. att komma åt kriminalitet. Mm. Och det tror jag liksom alla i samhället vill att man ska göra. Man behöver ju man behöver stoppa och ha ett så säkert samhälle som möjligt. Men frågan är, vilka verktyg i verktygslådan ska man ta till? Hur långt är vi beredda att gå? Vilka rättigheter är vi beredda att ge upp för att man ska uppnå det syftet? Okej, okay. mm. det här är alltså hemliga tvångsmedel eh, utan brottsmisstanke. Det låter väl som en jättebra idé. Mm. Vad tycker ni? Mm. Tyck till i kommentarsfältet här nedanför. Anton, mm. vi eh, har avhandlat två ämnen här idag. Ja, ganska tekniska men ja. väldigt intressanta och som jag tycker att man behöver ha koll på och behöver informera sig mm. Det finns anledning för oss att diskutera massor med saker, eller hur? Absolut. Så om du får en inbjudan, kommer du komma tillbaka till Advokatsnack? Absolut. absolut. Ja. Och vill ni se mer av Anton? Tryck till i kommentarsfältet här nedanför Vänner, tack för idag! Jag hoppas att ni tyckte avsnittet var intressant Tryck på den här gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här Youtube-kanalen Tack för idag, vi ses snart igen